Peter Skoglund heter jag, jobbar på Linnéuniversitetet och den forskning jag ska berätta om idag utförde jag för några år sedan när jag var anställd vid Göteborgs universitet och den finansierades av Riksbankens jubileumsfond men också Vitterhetsakademien. Och det resulterade i den här boken som kom ut förra året. Men jag tänkte börja att säga några ord om hällristningar i ett globalt perspektiv innan vi kommer ner på Sverige och framförallt Skåne som jag ska prata om idag. Och vad är en hällristning? Ja, det är en bild som... Ja. Vad är en hällristning? Jo, det är en bild som är knackad, bultad in i stenen, in i hällen, in i klippan. Och de finns över hela världen, som framgår av kartan här. De blåmarkerade prickarna på kartan, det är hällristningar. Och sen ser ni att det finns röda prickar också, det är hällmålningar, när man har målat på bergväggen. Och de är ju såklart, finns ju inte bevarade i samma utsträckning, men till exempel i grottor och klippöverhäng så finns det också hällmålningar bevarade. Och de här bilderna, de kan vara väldigt, väldigt gamla. De äldsta dateringarna går ungefär 50 000 år tillbaka i tiden. Och det är ett globalt fenomen, ett globalt kulturarv. Och ni ser där nere också att det kan vara olika typer av motiv. Ofta människor, djur och sånt som har varit viktiga företeelser i de samhällena som gjorde de här bilderna. I Sverige så är vi lyckliga på det viset att vi har en väldigt rik bildskatt av hällristningar. Och i södra Sverige och södra Skandinavien så är de daterade till ungefär 1700 till 200 före Kristus. Det är den period som vi arkeologer kallar för bronsåldern. Och det är på de här hällarna som man hittar ute i landskapet. Ni ser ett exempel uppe till höger där. Så är det väldigt ofta skepp inknackade. Och kartan visar faktiskt utbredning av just skeppsristningar. Och varför är det då skepp? Jo, det är för att detta är en period av vår förhistoria, bronsåldern, när man som namnet antyder använde sig av brons för att tillverka föremål, vapen, smycken och så vidare. Man var beroende av att få tillgång till den här metallen. Och man hade inga koppargruvor här i Sverige, utan all metall hämtade man från andra områden nere i Europa. Mellersta Europa, till och med så långt bort från Medelhavet. Och då, i det sammanhanget, så blev det viktigt att kunna resa ut och att kunna göra detta snabbt och effektivt på den tiden. Då gällde det att ha tillgång till båtar, eller snarare kanoter. Och längst i mitten här så ser vi en kanot som är rekonstruerad utifrån ett fynd i Danmark som är från ungefär 400 före Kristus. Och det är så vi kan tänka oss att kanoten under bronsåldern såg ut, och det är också det man väl ofta har avbildat på de här hällarna. Så det var maritima samhällen, kan vi säga. Och det område som jag har specialstuderat, det är nere i sydöstra Skåne, i trakten kring Simrishamn. Där finns 25 olika platser ungefär med hällristningar. Och vi ser lite av motiven till vänster här. Det är dels metallyxor, det är alltså en yxa längst upp. Det är de här skeppen igen som ni ser på den mittersta bilden. Och längst ner så ser ni något som faktiskt är en kontur av en fotsula, eller snarare en sandal eller mockasin. Och det är också något som finns på en del av de här hällarna, att man har helt enkelt ristat av konturerna av foten. Ungefär som att markera att jag har varit här kanske. Och när jag läste arkeologi för nu 25 år sedan så fick jag höra att det där med hällristningar är ju väldigt intressant, men det är också väldigt svårt, för vi kan inte säga vilken tid de är från. Ja, de är någon gång från bronsåldern, men vilken del av bronsåldern? Bronsåldern är en väldigt lång period, 1000
över 1000 år. Men där har hänt en del på de senare sista 5-10 åren. Man har systematiskt jämfört bilderna av skepp som finns på de här hällarna ute i landskapet med bilder av skepp som finns på metallföremål. Och de här metallföremålen kan vi datera, och på så sätt så kan man också få en uppfattning om hur gamla de här skeppen på hällristningarna är. Och sen också i norra Bohuslän kan man ta hjälp av strandförskjutningen och mäta in hällarnas höjd över havet och få, på så sätt få en uppfattning om när de här ristningarna gjordes. Vi kan också jämföra motiv på hällarna. Till exempel i mitten på bilden här till vänster så ser ni tre stycken yxor. Och ibland när vi har bra bevaringsförhållanden så kan man hitta motsvarande yxor i gravar då, som bilden till höger visar. Och när man då kan jämföra så här och vet hur gammal metallyxan är, så kan man få en uppfattning om hur gamla de här ristningarna kan vara och kanske då snäva in dateringen till en av bronsålderns sex perioder. Och genom att jobba så här systematiskt med ristningarna i Skåne, framförallt i sydöstra Skåne, så i Simrishamn, så kan man få en uppfattning om fördelningen över tid. Och man ser att det är en koncentration av ristningar här ungefär 1400 till 1100 före Kristus. Men det finns också en hel del som har tillkommit i den tidigare fasen där, 1700 till 1400 före Kristus. Och sen kan man också då såklart titta på hur de fördelar sig i landskapet under de här olika tiderna och se en del intressanta förändringar. Att i det här äldsta skedet så är ristningarna väldigt tydligt lokaliserade direkt till stranden eller kusten, och sen sker en expansion mot inlandet, och sen så blir det en rätt så dramatisk minskning. Men om vi tittar lite på det här allra äldsta skedet då, så är det här en av de kanske mest fascinerande ristningarna söder om Simrishamn. Och det är den som har registreringsnumret 23 då, kanske 1-2 kilometer söder om Simrishamn. Och när man går upp på den här hällen, så dels så ser man ju fascinerande motiv då i form av de här skeppen och de här yxorna, ungefär 50 skepp och 50 yxor. Men man får också en väldigt tydlig känsla av att man är helt enkelt nära havet. Man ser havet, man känner dofterna från havet. Och det var faktiskt ungefär likadant på bronsåldern, för just i den här delen av Sverige så har havsnivån inte ändrat sig mer än möjligtvis en meter eller max två. Så att stod man här för 3000 år sedan så var det ungefär likadant då. Och min tolkning av detta då, när de här riskerna uppträder så här nära havet, vi har skeppen, vi har de här metallyxorna, och vi har det också på en annan plats här, ser vi ännu på ett annat sätt den här relationen till havet. Det är att det är en reflektion över de här resorna som man var tvungen att göra för att få tillgång till koppar och brons som man behövde för att kunna göra sina metallföremål. Vi måste föreställa oss att det här var rätt så riskabla resor. Med den tidens teknik så var det säkert ett stort risktagande. Det var inte säkert man skulle komma tillbaka hem. Skulle man lyckas, skulle man få tillgång till den här metallen och så vidare. Vi kan tänka oss att det är någonting som var förknippat med olika typer av ritualer. I den här andra fasen så ser vi att det är fortfarande en del aktiviteter ut med kusterna. Men om man skulle gå in och räkna antalet motiv här, så är det betydligt färre motiv som knackas in vid kusten under detta skedet. Däremot så sker det en expansion mot de inre delarna av landskapet här, där man då har skeppsmotiv på platser som inte har någon tydlig relation till havet. Till exempel här i Gladsax så finns det en gångrift, för att ta ett exempel, som är från stenåldern. Men takblocket stack upp här, och där knackade man in hällristningar under bronsåldern, under den här andra fasen då. Kanske att det finns någon koppling till graven här, att man använt den också under bronsåldern, det vet vi inte.
Men det är absolut ingen tydlig koppling till kusten här, utan vi får tänka oss att här har ristningen haft en annan betydelse. Kanske som en del av en gravritual. Och det blir väldigt tydligt om vi går till Kiviksgraven, som säkert många av er har hört talas om, som ligger lite norrut, norr om Simrishamn. Det syns inte så där jättetydligt på bilden här, men om man i det nedre fältet där finns ett skepp. Där. Och här har vi då ett väldigt tydligt exempel på att man har använt den här skeppssymboliken i ett helt annat sammanhang som inte har med konkreta resor över havet att göra. Sen kan vi ju säga att detta är ju en annan typ av resa. Det kanske handlar om resan från detta livet till en annan tillvaro. Och då har man använt skeppet i en mer symbolisk betydelse. Och jag tänker mig att det är så skeppet används under den här andra fasen, att det får en vidgad betydelse. Det kanske är ungefär som flaggan idag som kan användas i många olika sammanhang och ha olika betydelser. Eller korset till exempel som kan representera olika saker för olika människor. Men det kan också både vara en enande symbol men något som kan betyda olika saker för olika grupper av människor. Och jag tänker mig att den här skeppssymbolen får en sån betydelse i det här bronsålderssamhället. Det är baserat på såklart de här rent faktiska resorna, men man plockar upp det här och det blir någonting som får en betydligt bredare betydelse. Sen ser vi ju här, om vi återvänder till det här diagrammet här, att antalet figurer, alltså att aktiviteterna i landskapet går ner väldigt kraftigt här, ungefär 1100 före Kristus. Och det görs inte så mycket nya ristningar. Man kan säga att ungefär samtidigt som detta sker så får vi en bildvärld, en betydligt större bildvärld än tidigare på en del av de här metallföremålen. Till vänster här, det är en bild på ni tror att det är något stort nu när ni ser det här, men det är ett litet bronsföremål, 15 cm långt ungefär. En liten rakkniv faktiskt, används av männen för att raka av skägget. Och de blev väldigt fint dekorerade och en del av de symboler och motiv som knackades in på hällristningarna hittar vi nu på de här metallföremålen. Så att det är tydligt att över tid här så sker det, på ett sätt så är det ju en kontinuitet. Det är det här skeppsmotivet som dominerar och som är väldigt vanligt att knacka in på risthällarna. Men om man Och det som i tidigare forskning har framhävts de sista 5 åren, det är just det här maritima perspektivet som jag också har pratat om. Men jag tror att det min studie kunde bidra med, det var att det inte bara maritimt, utan hällristningarna används också i andra sammanhang. Och skeppen är inte bara, och att detta förändras över tid, va? Det är därför boken heter Rock Art Through Time. Alltså det finns en förändring över tid. Man använder i stor utsträckning samma figurer, samma symboler. Men genom att placera dem på olika platser i landskapet och i olika sammanhang så kan man förstå att man har använt dem och de har uppfattats och de har haft olika betydelser som har skiftat över tiden. Med de orden så tackar jag för mig.